visste att det blir en tuff match och vi är med från start och leder ju med några bollar där, så blir det en timeout och leder med fyra i paus och har ett skapligt försprång och får en bra start på andra halvlek och punkterar matchen lite där och sen håller vi avstånd hela vägen, så det var en bra gärna körare. Vad var det som gjorde att ni vann? Halva var inget bra mål och så står vi tätt bakåt och får tag i dem. Då började matchen med några lätta kontringar och andra halvlek också. Så försvarsspel är det viktiga. Vi gör för mycket enkla misstag framåt och de straffar oss för enkelt. Ni spelade bra sist mot Alingsås. Hur tänkte ni för den här matchen? Vi vet ju att Gullsport är en av de svåraste matcherna. Vi är tvungna att gå in och verkligen ge allt för att ha en chans att vinna här. Det gjorde vi inte idag. Och då förlorade vi.